Varsågoda. Ni får göra en presentation av er själva här uppe. Tack. Ja, tack så mycket. Hej, jag heter Petra Jankov och det här är Gitta Wilén. Vi var med på The Good Old Days, kan man kanske säga. Vi ställde den här frågan för ungefär 17 år sedan. Mm. Frågan var är brudarna? Var är brudarna? Började vi prata om redan för 17 år sedan. Och vad vi gjorde då var att vi satt ofta själva, en eller två tjejer på olika IT-företag. Och vad vi gjorde var att vi skapade ett nätverk för de här tjejerna som vi döpte till OPK. Ja. Startades då 98. Ja. Och här är ju lite grann hur, vad vi kommer ifrån. Jag började min karriär på torget.se 96. Mm, och jag började på gula sidorna.se. Var med och tog fram första prototypen. Mm. Den gjorde faktiskt i Kai Power Tools. Var det någon här som var med? Var det någon här som var med på den här tiden? Upp med en hand. Är det någon som känner igen OPK? Var på några av våra träffar? Bra! vi ska prata om listan. Ja. Jag måste bara säga, jag gick vidare till Icon Media Lab sen. Ja. Vi var med. Några ex-ikon, men vi var med i alla fall och byggde liksom den svenska webben för länge sedan. Och försökte då samla de här tjejerna. För att man pratade ju redan då om var är brudarna. Vi var OPK, kort om OPK. Det var aldrig riktigt klargjort vad OPK stod för. Det var en bokstavskombination som låg bra i munnen. Men vi hade egentligen inte... Man fick välja lite själv vad det stod för. Det här med varumärke var inte lika stort då. Nej, precis. Nej. Men vi samlade, och precis som ni berättade om det här med att man gör lite som man, det man själv, man skapar det man själv behöver. Vi samlades i olika källor och drack öl och pratade om olika saker som vi tyckte var viktigt då. Vi hade paneldebatter, vi pratade om, pratade vi om etik på nätet och massa olika saker. Också om hur man får tjejer att söka sig till IT-utbildningarna var också en sån här kväll. Vi filmade det här och la ut det på webben redan då. Man fick ladda hem filen till sin dator. Det tog flera timmar. Men sen kunde man titta på den i ett sånt här litet fönster på sin dator då. För att ytterligare... Nu ska jag också klicka... Förlåt. Ja, framåt här 2001 tyckte vi att vi hade jobbat färdigt. Mm. Då tyckte vi att nu har det ju ändå hänt någonting. Ja, nu är brudarna här. Ja, så nu orkar vi inte mer så vi lägger ner oss själva lite så tyckte vi. Så här, det kommer att lösa sig. Mm. Men det finns ju också flera nätverk som har lagt ner. Så jag tänkte på Susanne Fuglsang där. Du hade också ett nätverk som du lade ner. Just ja. Mm. Lunchklubben för media och marknadsföring. Mm. Ja, också ner sig där. Då är det färdigt. Men uppenbarligen behövdes de. Ja. Men för att lite mer bara så här trycka in hur det var då. Då var det nämligen så att man trodde att för att locka kvinnor till internet så var man tvungen att skapa kvinnosajter som vi kunde hänga på. Mm, så vi skulle bli intresserade. Man skapade unikt innehåll för tjejer och trodde att man den vägen skulle locka in tjejerna till branschen. Och det var egentligen bara lite kackiga veckotidningar översatta till en hemsida. Och det var ju väldigt många som absolut inte kände igen sig i det här. Och ja, inte hade... De här sajterna blev inte speciellt långlivade. Men tillbaka till problemet. Det fanns inga IT-tjejer i branschen då heller, sa man. Framgångsrika företagsledare som Jonas Birgersson och Ola Halvarsson såg i TV på direktsändning och pratade om att vi kan inte rekrytera några kvinnor för det finns inga kvinnor. Och man sa dessutom det finns inga kompetenta kvinnor att rekrytera. Det fanns kvinnor men de är inte tillräckligt kompetenta så därför kan vi inte rekrytera dem. I den här boken som kom 1998... Gissa hur många... Den handlar om internetrevolutionen. Om 1000 dagar som skapade internet i Sverige. Den tar plats mellan 96 och 98. Gissa hur många kvinnor som finns omnämnda i den här boken.
Fyra kvinnor finns omnämnda i den här boken. Inte jag, fast jag var med. Inte Gitta, inte Annika. Alltså, det fanns, vi fanns ju, men vi finns inte med. Och därför är det så viktigt att vi är här nu och berättar om det här. Och att vi också skriver historien. Vi måste skriva om historien. Och det måste vi göra hela tiden. Inte bara det som var 96-98, utan nu också. För att det finns ju tjejer och vi måste synliggöra dem. Precis som vi har sagt flera gånger här idag. Det saknas förebilder. Vi finns, men vi måste liksom lyfta upp oss själva. Jag blev förbannad när jag såg de här snubbarna stå i tv och prata om att det inte fanns några kompetenta kvinnor. Jag visste ju att jag fanns. Våra träffar var alltid fullsatta med kvinnor som jobbade och som uppenbarligen var kompetenta eftersom de hade jobb. Och de satt ut på företag och programmerade, kodade, var redaktörer, var ADs, projektledare, VDs, alltihopa. Så att vi började lista de här kvinnorna. Så att vi skapade en sajt. Det var jätteenkelt. Man fick mejla till oss och så bara så här, la vi in dem. Vi fick ganska snabbt ihop över 100 vd:ar för olika IT- och internetföretag. Och det var allt, alla liksom kompetenser som jobbade med just webb och också liksom annan tech. Den här spred sig och vi fick ihop 1000 namn. Och då tyckte vi att nu har vi liksom bevisat att vi finns. Ska vi spara frågorna till mikrofonen? Mailinglistor hade man på den tiden. Det här var före sociala medier. Men mailinglistor och sen ja, ordet spred sig av sig självt. Det gick jättefort att få ihop de här 1000 namnen. Jag tror inte vi höll på med än ett par veckor. Och vi hade säkert kunnat fortsätta ganska länge och fått ihop ett par 1000 namn till om vi hade orkat driva det här vidare. Idag ser det lite bättre ut, men vi pratar ju ändå om det som ett problem. Och vi gjorde också några insikter och drog lite slutsatser. Och vi lämnade aldrig över det riktigt. Nej. Så vi tänkte, nu är vår chans att dra de här insikterna. Så vi tänkte ta den här och nu, idag. Så här. Så vi tänker, jag hoppar vidare. Eller du får trycka själv. Nej, men tryck du nu, så nu trycker jag. Tar vi den. Jag tycker, nu tänker vi skicka saker vidare till er här. Vad vi har kommit fram till då, jag och Petra under de här 15 åren, det är att man måste vara med och lyfta kvinnliga förebilder och lyfta sina kollegor framför allt. Säga, fan Petra, det där som du sa, det var väldigt bra. Mm. Eller att man nämner dem vid namn och synliggör vem som har sagt det. Annars är det ju någon annan kollega som ofta snor det man har sagt tidigare. Kanske känns igen. Mm. Ja. Ska jag trycka? Ja, tryck. Det är fyra punkter. Så det är. Två. Skapa små nätverk och prototyper. Och nu sa ju Linda Manilla att jag kommer ihåg det finska ordet för klura. Så lite prototyper är väl lite grann att man ska klura på saker. Om man skapar små nätverk och så kan man ibland gå ihop med bli större, så kan man gå tillbaka mindre, eller så att man blir mera rörlig, som det heter på svenska. Och testa saker, ställ frågor och leta svar på dem, precis som man gör när man prototypar. Sitt och klura på saker. Var inte så jäkla duktiga. Tro inte att svaret är det viktiga, utan det är se vägen dit och frågorna som man ska ta reda på någon möjlig lösning på som det viktiga. Ja, utmana befintliga strukturer och se till att komma in i informationslooparna. På vår tid då var det mailinglistor. Då gällde det att komma med på trafiklistan, PP-list. Ja, vi hade ju mailinglistor själva. Jonas, vilka var det mera? Absolut. Ja, vi hade också en lista som hette Bitch Tech, som bara var tjejer. Ja. Ja, men det är viktigt att vara med i informationsloppar, så att man ständigt får uppdaterad information, att man ständigt kan fråga någon snabbt, eller att man kan hänga med på nätverksträffar, på konferenser, få
Och det här är, man vill ju vara med i det coola rummet och leka. Man vill inte ha sin rosa programmering. Man vill vara med där det händer saker. Mm. Och fjärde då. Dunka varandra i ryggen tycker jag är bra. Säg fan, det där var riktigt bra gjort. Det där, Petra. Och så tänk inte att ni ska göra det efter lunch eller imorgon. Mm. Eller någon dag när ni känner att ni är på bra humör och vill göra någon glad. Mm. Utan gör det på en gång så, när ni kommer på det. Så. Mm. För grabbar gör det. Mm. Och det handlar ju inte om att skapa en ja-sägarkultur. För det är ju ytterligheten av att dunka varandra i ryggen. Mm. Det handlar om att säga när man tycker att någonting är bra och inte bara sitta och hålla tyst. Så. Mm. Ja. Ja, det var det. Vi tackar för oss. Tack.